Men en sak som du aldrig missar, du är i alla fall Västra Karup på din hemkyrka där nere. Det vill jag ju gärna försöka att hålla traditionen uppe. Det har ju faktiskt blivit tradition. Du vet att jag har tagit bilder därifrån och de ska vi visa nu. Ja, ja. Vad roligt. Jaha, här är det Båstads ungdomsorkester som blåser ihop folk till fest på de Nilssonska barndomshängarna. Bjäre livaktiga hembygdsförening fyller 50 år jämnt idag. Och det är traktens berömda och hemkära dotter som har hjälpt till att sjunga ihop till ännu en restaurerad gammelgård åt föreningen. Och den ska Birgit inviga ganska strax med landshövding vid ringside. För att inte tala om fans av alla sorter. En del hitresta till och med från utlandet för att få fotografera La Nilsson i den ganska ovanliga rollen som osminkad kranskulla, fast i äkta bjäre mundering då förstås. Birgit Nilssons omskrivna konserter i sin barndomskyrka i Västra Karup har gett vackra netton till bygdemuseet, och ingen operachef i världen har ännu förmått henne till att ändra på konsertdagarna här. Birgit älskar verkligen sin del av Skåne, kanske inte minst därför att hon har en försvarlig radda kusiner och bryllingar som hon fortfarande kan hjälpa i laggården om det kniper. Och nu ska strax hedersledamoten i föreningen debutera som talare. Och det är 7 resor värre än att sjunga, som hon nyss sa till landshövdingen. Jesus Christ, det är klokt. Söndagen den 8 juli 1979. Det är en stor dag för oss i Bjäre Herrads hembygdsförening att idag på vår 50-årsdag kunna presentera det senaste nyförvärvet, Skorstensgården från Järnapp. När man så här efteråt, när den återuppförda gården står färdig och prunkar, så glömmer man väldigt lätt all den möda och omsorg och all den kärlek som har offrats på detta arbete. Och därför vill jag säga att vi kan inte nog uppskatta och tacka alla de frivilliga medlemmar som har offrat nära 2000 timmar av sin lediga tid för detta arbete och på så sätt sparat enorma summor för vår förening. Det ger mig kanske en liten tankeställare när jag tänker på att mitt lilla bidrag, och det kanske flera också som får en tankeställare, vet jag inte, det inskränker sig till 2 eller 3 timmar vartannat eller var tredje år för hembygdsföreningen. Det är säkert många planerade aktiviteter, efter vad jag förstår, som ska komma att utföras i Skorstensgården och i hembygdsföreningen för övrigt. Och jag behöver inte uttrycka min förhoppning. Jag vet att intresset är enormt och det kommer för stor anslutning. Men det skulle vara så underbart, tycker jag, och musiken kunde få ett litet hörn i denna kulturella aktivitet. Inte bara på högtidsstunderna som idag, utan även i olika på vardagskvällar och så vidare. Jag tycker inte det bör vara som den flickan som annonserade radioprogrammet klockan 7 i torsdags morse yttrade. Hon sa följande:
Programmet idag kommer i övervägande att handla om musik. Men även kultur och underhållning står på programmet. Låt även musiken få bli kulturgärning i Bjära herras hembygdsförening. Och med dessa små och få ord vill jag inviga, förklara Skorstensgården från Järnarp invigt. Musik och strövtåg 7 och 21 juli klockan 16.00. Välkomna till en guidad visning med Ingrid Persson Skog i Bjäre härads unika och historiska hembygdspark i Boarp. Estradören Mattias N. sjunger och berättar om världsopranen Birgit Nilsson, bygdens dotter. Förfriskningar serveras av kaffestugan. Boka din biljett idag. Välkommen!